Nej, men det känns väldigt bra. Det är en seger faktiskt att det här har gått att få till. Vi har tänkt på detta i många, många år innan 2021-satsningen ens fanns. Och här är ju behovet som vi upplever det väldigt stort att få ett mer diversifierat bostadsutbud. För det har funnits bara egentligen hyresrätter och nu byggda samtidigt. Och nu får vi då nya hyresrätter och att man kan köpa sin bostad. Så jag tror att det är väldigt, väldigt bra. Och även blanda höga, låga hus, lite roligare färgsättning. Och att det här ens är genomförbart, det är faktiskt en seger. Det hade man inte trott om du går bak i tiden 5, 7, 8 år kanske.